Hej, det här är Anja från Shine True Art. Jag ska visa dig idag hur man gör när man tar en form som man vill få in i sitt måleri för att få in den i kroppen, göra den personlig och göra den till din. Häng med! Så jag har tagit magnoliablomman. Den har många olika sätt att slå ut och ser ut på olika vis beroende på hur utslagen själva blomman är eller hur, om den är i liksom lite knoppform så här. Och jag har hittat en förlaga eller flera förlagor på internet som jag studerar och tecknar upp det här med kol på ritpapper väldigt, väldigt enkelt. Men det här hjälper mig att lära känna den här formen och känna in vad det är jag tycker om med den. Vad är för någonting som gör mig intresserad? Så de här teckningarna, här har du dem allihopa, är liksom en studie i mitt första möte med den här formen, med den här blomman och dess olika uttryck. Och jag liksom lär mig vad jag tycker om och hur den kan se ut och får in det i kroppen som första steg. Mitt nästa steg är att jag tar och gör silhuetter av dem. För att få blommorna att synas, alltså bladen att synas, så har jag vita streck emellan. Och jag målar här med en pensel, det är alltså acrylic ink som jag använder, och för att få den här silhuettiga, täta svärtan. Och sen är jag också riktigt intresserad av grenarna. Jag älskar grenarna med i magnoliaträdet, för de är lite rufsiga, lite knotiga, lite egna. Det tycker jag är spännande. Så i det här momentet av att göra silhuetter så lär jag känna formen lite mer som en helhet, inte bara som en konturlinje. Jag är väldigt intresserad av att ha täta former, inte bara liksom snygga konturlinjer i mina målningar. Så det här är mitt sätt att lära känna formen som fyllig. Och alla de här olika studierna hjälper mig att förstå formen mer som en massa istället för som linjer. Och det känns väldigt stöttande i mitt måleri. Se om du håller med i det. För att det måleriska för mig handlar mer om liksom fylliga former många gånger än om konturlinjer som jag fyller. Så det är liksom, vad som är härligt med silhuetten är att jag kan jobba lite inifrån och fortsätta utveckla formen lite inifrån genom att jobba med den som en täthet. Då. Och mitt nästa steg är att skapa nu från huvudet och kroppen. Kroppen har nu ett minne av vad jag precis har gjort. Och jag gör min egen version utan att titta på förlagen. Första steget var ju att teckna, andra steget och tittade jag på förlagen när jag gjorde silhuetterna. Och nu tittar jag inte på någon förlaga, utan jag har mer ett minne av ungefär hur det kändes att göra det, hur det såg ut. Och så gör jag mina egna versioner som är precis så där rufsiga som jag vill ha dem. Lite lösa, lite grova, lite egna, lite knotiga. Och det som jag vill fira med magnoliablommans karaktär vill jag få fram, fast på mitt sätt här nu. Så det här är liksom stegen. Jag börjar med teckningen, sen tar jag silhuetterna som fortfarande är i studie där jag tittar på en förlaga. Och till sist, när jag har det i kroppen, så tecknar jag alltså upp det på mitt eget sätt. Och här behöver jag göra kanske några stycken för att verkligen få det till mitt. Så övning, övning, övning är det som är summeringen kan man säga av det här. Men jag kände ganska nöjd med hur magnoliablommorna blev. Och de blev lite mina, fast man också ser att det är magnoliablommor. Så det var det jag ville visa idag. Om du tyckte om den här videon, ge mig en tumme upp och prenumerera gärna på den här kanalen. Och så önskar jag mycket lycka med ditt måleri, hur du utforskar dina former. Och så ses vi i nästa video. Hej då!